Nu ska det bli grejer. Maten är ändå varm. Nu plöjar jag ner hela grillen. Jag kan vänta tills det är öppet. Vad säger du, tror du blir det här bra, tror du? Du ser skeptisk ut. Alltså? Man fick med värsta snygga väskan också i den här grillen. Mm. Bara fälla ihop. Ja? Jo. Och den viker man ihop sen och så blir den så. Tar man den i handtaget. Den blir 2 cm tjock. Gör bra.